Hej, god middag allihopa. Hej Annette, kom fram. Ni som står och minglar där borta, kom fram. Sätt er, här gott om platser. Jag heter Jörgen Preuss och ska ha den stora äran att moderera ett samtal idag kring den stora frågan: hur kan regionerna jobba med arbetsmarknadsfrågor? Och då vill jag välkomna upp på scenen Thomas Persson som är generaldirektör för Myndigheten för yrkeshögskolan. Kom hit. Och Henrietta Stein, uttrycker jag det så? Var det rätt? Biträdande generaldirektör på Arbetsförmedlingen. Anna Fransson, regionstyrelsens ordförande i Region Kronoberg. Och Mats Eriksson, regionstyrelsens ordförande i Halland. Välkomna hit. Tackar. Vi tackar även. Jag tänker så här. De flesta regionerna idag står inför utmaningar att minska arbetslösheten. Jag tänker fråga till dig, Henrietta, att börja med. Man vill alltså öka sysselsättning, säkra en långsiktig kompetensförsörjning och minska arbetslösheten. Men de regionala förutsättningarna ser ganska olika ut i norr och söder och kanske till och med inom regioner också. Och då tänker jag så här, vissa politikområden har ju då också en struktur som innebär att flera olika nivåer måste samverka för att man ska klara ett sånt här uppdrag. Mellan nationell nivå och på regional nivå också. Det finns ingen i den här frågan som har en uteslutande ansvar. Kan du berätta lite grann hur ni tänker kring hur man ska kunna jobba tillsammans för att bidra till en högre sysselsättning? Hur jobbar Arbetsförmedlingen? Ja, först och främst, tack för att vi får möjlighet att vara med från Arbetsförmedlingen i en fråga som är väldigt, väldigt angelägen för oss, men också för samhället i stort. Nu är jag ju dessutom till vardagsboende i den här regionen, så jag har ett privat intresse också där, ja, av att öka sysselsättningen. Men det man kan konstatera är väl att det som har hänt de sista åren, det är ju att arbetsmarknadspolitiken och utbildningspolitiken har närmat sig varandra. Och det ser vi i vårt uppdrag. För bara ett par år sedan så hade vi 8 olika utbildningsvägar som vi kunde använda oss av. Nu är vi uppe i cirka 18. Och vi tror att man måste knyta ihop politikområdena. Och då har man tagit ett steg när det gäller arbetsmarknadspolitik och utbildningspolitik, men man måste också knyta ihop näringslivspolitiken. Folkhälsofrågorna är ju också ett område som är viktigt att det fungerar. När du säger knyta ihop, kan du beskriva vad är det? Vad betyder det? Ja, men jag tror, alltså, politiken bedrivs ju stuprör. Ja. Och då finns det ju också en risk att myndigheterna fortsätter att bedriva sina verksamheter i stuprör. Och som myndighetsföreträdare så måste vi kanske ta ett större ansvar att jämna ut skillnaderna på regional och lokal nivå och klara av att samarbeta med varandra, klara av att identifiera arenor där vi kan samarbeta, där vi kan bjuda in företag, arbetsgivare, för det är ju där tillväxten ska se. Eller ska ske. Sen tror jag också att det är jätteviktigt att vi har någon form av samsyn mellan olika aktörer. Alltså, var finns tillväxtpotentialen? Arbetslösheten idag är ju oerhört låg bland inrikesfödda. Medan den fortfarande är oacceptabelt hög bland utrikesfödda. Vi har också stora problem med att vi har en sån väldigt tydlig vattendelare på svenska arbetsmarknaden. Har man inte gymnasieutbildning, då är man rätt körd. Och det innebär ju också att vi behöver, från Arbetsförmedlingens sida, så för några år sedan så handlade det ju mer om att man skulle ta ett jobb och matchas mot det. Idag pratar vi mer om att det är viktigt att matcha individerna mot rätt jobb. Och för många individer så måste den vägen gå via utbildning. Men det innebär ju också att då behöver vi på lokal och regional nivå hitta arenorna för den mer långsiktiga kompetensförsörjningen. Kom överens om vem gör vad. Inte så att riskera att våra arbetsmarknadsutbildningar kan få konkurrera med det som du kan erbjuda, Thomas. Så att det behövs ett större samarbete på lokal nivå.
Men det är också viktigt att vi bjuder in branschföreträdare, bjuder in parterna, att vi inte pratar om dem utan med dem. Så jag hör dig säga att du vill gärna se att vi ska skapa arenor där vi kan mötas. Och jag hör dig säga så här att det är inte någon som står över någon annan, utan ni vill ha en tårtbit i en riktning allihopa. Det här är ju ett samhällsansvar som vi alla måste bära. Arbetsförmedlingens uppdrag, vi kan inte fixa det på egen hand. Det kan vi bara göra tillsammans med andra. Men vi måste på något sätt ha någon form av samsyn kring analyser. Vad är det för förutsättningar? Men det är klart att det ser olika ut i Blekinge och i Skåne. Och även inom Skåne ser det ju väldigt olika ut. Malmöregionen. Och tittar man till Malmö så är ju skillnaderna inom Malmö också väldigt stora. Så vi välkomnar alla de här initiativen. Och vi har ju de regionala kompetensplattformarna. Men vi kan göra väldigt mycket mer inom den arenan. Men också inom andra arenor. Mm. Så öppna, vad heter det? Vi öppnar armarna. Ja, det är trevligt. Det låter mycket bra. Vi var inne på kompetensförsörjning, Thomas. Då tänker jag, jag vet inte om alla känner till myndigheten för att om det är ett ganska smalt och spetsigt område. Vill du berätta lite grann vad ert uppdrag består i och vad ni gör för någonting? Myndigheten för yrkeshögskolan, vi jobbar med uppenbarligen yrkeshögskolan fast också lite andra utbildningsformer. De tänkte jag inte prata så mycket om här. Men det finns till exempel något som heter konst- och kulturutbildningar som bedrivs på eftergymnasial nivå som vi också hanterar. Men yrkeshögskolan är ju en, och flera av er känner säkert till det, är ju en utbildningsform där man försöker att kombinera det man idag vet är bra förutsättningar för att en yrkesutbildning ska fungera och nå bra resultat. Det är ju så att innehållet i de utbildningarna som ju är eftergymnasiala definieras av arbetslivet. Det är inte staten som i alla andra skolformer som bestämmer innehållet. Och när utbildningarna bedrivs av en utbildningsanordnare så finns ju arbetslivet med i ledningsgrupper och tar ett aktivt ansvar för att genomföra utbildningen. Mycket praktik, LIA kallar vi det på vårt språk, och det gör ju också att praktiken, men också det här att arbetslivet är så nära kopplade till utbildningen, gör ju då att väldigt många går över i jobb. Förra året stod jag på flera publika seminarier i Almedalen så att nu är vi uppe i 90% som får jobb inom ett halvår. Det går inte att komma högre. När vi mätte i år blev det 91%. Det är helt fantastiskt. Nämn någon annan samhällelig intervention som får den typen av resultat. Det är helt fantastiskt. Hur har ni lyckats med det? Jag skulle säga att det är systemisk konstruktion där arbetslivet är så nära utbildningen. Det var lite svårt ord, kan du säga det igen? Det systemisk. Ja, alltså, när man bygger ett utbildningssystem så har den ju olika komponenter därför att man vill nå någon form av mål. Och när det gäller yrkeshögskolan så skulle jag säga att en stor del av framgångssagan är att arbetslivet är med så nära. Bestämmer innehåll men också är med och genomför. Jag tror också att det här förfarandet där man söker hos en statlig myndighet för att få bedriva utbildning, och att vi gör en väldigt krass bedömning om vilka utbildningar är de absolut bästa, gör också att man liksom trycker upp kvaliteten i utbildningen och att man också får väldigt många som går över i arbetslivet. Det är det jag menar med att man har konstruerat ett system som är krasst. För den som inte får vara med känns det naturligtvis jättetråkigt. Men för den som är med så har man väldigt goda förutsättningar att nå bra resultat. Mycket bra. Är det någonting som de här resultaten som är över 90%, vad säger Arbetsförmedlingen om dem? Hur jobbar ni tillsammans i de här frågorna? Jag frågade Thomas innan hur han upplever vårt samarbete idag. För jag kommer ihåg när yrkeshögskolan bildades en gång i tiden. Då fanns det en oro på Arbetsförmedlingen. Oj, ska de komma och konkurrera med oss? Kommer de att ersätta våra arbetsmarknadsutbildningar? Idag ser vi ju inte alls konkurrensförhållandet på samma sätt. Utan det är ju ett verktyg som finns i samhället, och det är ju oerhört glädjande att resultaten är så bra. Och låt mig få säga att jag vill förstärka det som var uppe tidigare, att frågan om kompetensförsörjning, det kan inte någon lösa. Nej. Utan det är väldigt många som måste hjälpas åt, och därför blir ju då samverkan både på det nationella planet, på det regionala och för vår del också det lokala planet där man bedriver utbildning, blir helt avgörande för att det ska kunna funka bra. Då riktar jag mig till er två, Anna och Mats. Anna. Ja, ni sitter båda i någonting som heter regionstyrelsen, Regionsamverkan Syd, som man kan säga
Det är 2,6 miljoner människor i 6 stycken administrativa regioner. Där har ni fattat ett beslut om att ni vill öka det regionala, det politiska regionala inflytandet över arbetsmarknadsfrågorna. Kan du berätta lite om det, era tankar, varför ni har gjort det? Och jag kan ju börja med ändå att säga att ja, vi är ju jätteglada om vi kan samverka, för att det är tillsammans som vi kan nå resultat. Det vi känner är ju, tillbaka i tiden så hade vi ju något som heter länsarbetsnämnder. De var i och för sig statliga. Du känner till dem väl, Henrietta, vet jag. Och där hade vi ändå en regional påverkan på den arbetsmarknadspolitik som bedrevs då. Man hade ju också i länsarbetsnämnderna, som jag förstår det, uppdraget att ha kontroll på kompetensförsörjningsbehovet i länen. Nu har vi ju då i regionerna, Region Kronoberg som jag representerar till exempel, har vi tagit över regionala utvecklingsansvaret från länsstyrelserna. Efter nästa val kommer det bara att finnas regioner. Landstingen och regionförbunden slås ju samman i samtliga län. Men vi har tagit över det regionala utvecklingsansvaret. Med det så följer kompetensförsörjningsstrategier som vi har till uppgift att ta fram. När vi då tar fram vad är det för behov vi har, så menar vi att också att vi har en kompetens för att rikta vad är det för behov just våran region har för att höja sysselsättningen helt enkelt. Där vill vi vara med och samarbeta med arbetsförmedling, yrkeshögskolemyndighet. Jag riktar mig en fråga till dig, Mats. Jag vet att du har hur du tänker. Du tänker väldigt mycket att i en komplex värld kan man inte lösa allting själv. Utan då löser man det tillsammans och genom andra. Och då är det inte, brukar du säga, att det är inte att äga någon annans roll. Kan du berätta hur du ser på de här frågorna? För du har en tanke kring hur man skulle kunna tänka sig en modell. Ja, men det är väl precis som både Henrietta och Thomas har sagt. Det låter ju som ljuv musik i våra öron också då. Att ingen kan ju liksom äga allting, utan man måste jobba med och genom andra. Och det är jätteviktigt. Det vi vill, det är ju att hitta arenan då. Vi skulle ju gärna då Regionsamverkan Syd bli ett pilotprojekt eller någonting där vi kanske fick ändå större regionalt inflytande i hur insatserna ska riktas då. Det skulle vara väldigt trevligt, och jag tycker att ni har öppnat upp båda för detta. Vi kan ju ta en liten parallell kanske när vi har våra länsansportplaner och så vidare. Det är ju också staten och regioner, det går ju ner till kommun också och så vidare. Där har vi ju någon slags tredelning i den delen, att regionen har stort inflytande på det som handlar om just de frågorna, även om det är staten i sista änden som kanske då fattar beslutet då. Så att en sån där modell letar vi ju om, att få ett lite ökat större regionalt inflytande. Och det är inte att man ska ta över eller att vi ska bråka med varandra. Det är ju skönt att det här konkurrensförhållandet inte finns längre, utan vi ska ju göra det bättre för invånarna. Och precis som du var inne på, Henrietta, även om vi har en hög sysselsättningsgrad, inte minst inhemska födda, så har vi ju ändå 18% utanförskap hos oss. I varje fall. Och tittar man då på de som möjligen utrikes födda, inte i Europa heller utan längre bort, så är det ju gigantiska tal. Och där måste vi ju vara kreativa och hitta andra vägar kanske än de vi har gjort då. Och då tror vi att lokalt och regionalt lite ökat inflytande skulle hjälpa till. Och som det här med länstransportplanerna som är en idé som Mats kläckte här, där jag vet inte om alla är familjära med hur länstransportplanerna fungerar, men det tar man ju fram regionalt en plan, en önskemål och en redovisning av behoven. Sen får man då från staten medel att göra efter sin prioriteringslista. Sen går det över till Trafikverket som då verkställer de här planen med hjälp av de medel som är tilldelade från staten. Vi tycker att det vore en intressant modell att testa.
några av frågorna här försvinner ju nu eftersom ni verkar vara eniga hur ni ska göra i alla fall på den här planet. Vänta lite Thomas, jag tänker så här, hur ser ni, jag vill höra lite mer konkret, nu är inbjudan framme, jag hör regionalt inflytande, vad menar vi med det? Och vad menar vi, vem ska ta ledartröjan och börja göra någonting konkret? Är det du Thomas? Nej, det är det nog inte. Det inte. Nej, det tror jag inte. Jag tror att ska man diskutera kompetensförsörjning, tillväxt utifrån ett regionalt perspektiv, då är det ju förmodligen regionen. Mm. Och sen finns det då olika aktörer som kan bidra. Mm. När det gäller just yrkeshögskolan så bygger ju alltså, vi får in ungefär 1400 ansökningar per år. Av dem väljer vi ut ungefär, med de pengar som vi har till vårt förfogande från riksdagen, så väljer vi ut ungefär 300 utbildningar. Och vi sparar inga pengar, utan vi försöker verkligen använda pengarna så bra som det bara går. Och när vi gör den rangordningen av ansökningarna, då tittar vi på hur ser arbetslivets behov ut och hur starkt är arbetslivets, alltså det lokala regionala arbetslivets engagemang i de här olika ansökningarna. Och det gör ju, det sättet att fördela pengar gör ju att man förmodligen då träffar väldigt rätt med tanke då på de resultaten som jag beskrev innan. Så att när vi gör den bedömningen, alltså för att kunna bedöma arbetslivets behov och styrkan i engagemanget, då får vi också in underlag ifrån regionerna för att vi ska kunna göra den bedömningen på så bra sätt. Det är naturligtvis inte det enda underlaget, utan vi tittar naturligtvis också på vad säger de lokala aktörerna, vad säger företagen på orten. Vi tittar också på vad säger man nationellt, alltså vilka yrkesroller behöver vi utveckla också utifrån någon form av nationellt perspektiv. Så i en myndighetsuppdrag ingår ju att både liksom försöka få ihop vad är bra för landet, vad är bra för regionen och vad är bra då på den lokala nivån. Så att vi måste ju balansera, kan man säga. Vi måste på något sätt åka hiss i samhällsapparaten för att liksom trampa så rätt som det bara går. Och låt mig då säga att de underlagen som vi då får in från regionerna är ju väldigt viktiga, och ju högre kvaliteten är i dem, desto mer kan vi liksom följa dem. Och där är det, och där får man väl då ändå säga vid ett sånt här tillfälle, att underlagen som vi får in från olika regioner, och regionerna har ju väldigt olika förutsättningar, den är väldigt varierande. En del sådana underlag kan vi inte använda så mycket när vi gör vår prioritering, men alltså på andra ställen så kan vi använda de underlagen i väldigt stor utsträckning. Så det är också någonting vi skulle kunna jobba tillsammans med, alltså att vi får upp liksom kvaliteten i den typen av underlag. Jag tänker jag måste ändå berätta vad vi pratade om precis före det här seminariet. Jag ser många regionpolitiker, och jag vet att vi har en fråga som vi alla brukar säga när vi pratar om YH-utbildningar, och det är att de behöver vara längre. Det behöver vara planeringen, fler intag för att man ska kunna bygga de här nya. Alltså vi behöver ha näringslivets medverkan med teknik kanske. Vi behöver hitta lärare. Då räcker det inte med det som har varit med två intag. Men du hade ett litet... Ja, just det. Nu har ju regering och riksdag då bestämt att vi har en möjlighet att fatta beslut om fler starter, just för att kunna, alltså när det finns ett långsiktigt behov på arbetsmarknaden, så ska vi kunna besluta om fler starter. Vi kan också ta hänsyn till att det finns väldigt investeringstunga utbildningar, och det är ju bra. Men det är ändå viktigt att säga att i mitt första inlägg försökte jag då väldigt, väldigt kort beskriva systemet i yrkeshögskolan och hur det är tänkt att fungera. Och i det systemet så är det ändå en bärande del att utbildningar inte blir för stabila, blir för slöa och lata, utan att det faktiskt hela tiden är så att man måste vara lite på tårna. Det är en väsentlig del i systemet, och därför ska man regelbundet faktiskt söka om och visa att vi kvalar faktiskt in fortfarande. Det är ju självklart utifrån något politiskt perspektiv, men för den som anordnar det, de tycker ju inte alltid om att jag säger på det där sättet. Men det är faktiskt en del av sanningen bakom hur systemet är konstruerat, och som jag har väldigt starkt stöd från vänster till höger. Jag tänker så här. Det här, jag måste bara berätta. Vi hade en utbildning i Ljungby. Jag tror 95% eller någonting fick jobb efter utbildningen. Den var där i 2 år och sen flyttade den vidare. Och jag förstår, behovet kanske var större på det nya stället. Men vi kände ju ett väldigt starkt behov i Kronoberg också. Ja. Det här jag tänker nu. Nu börjar vi närma oss lite. Ja. Jag tänker så här. Hur tänker ni på nationella nivån att man kan använda den
regionala nivån för att skapa genomförandekraft. Just nu så hör jag er utgå från er egen position allihopa. Då tänker jag så här, finns det någonting hur man kan använda någon annan för att skapa genomförande på nationell nivå? Förstår ni vad jag säger? Ja, om jag tycker det är så många uppkastade bollar med som man gärna fångar in. Så att jag kan tänka mig att Anna och jag, våra kompisar, faktiskt har ett initiativ till att bjuda in. Och då kan man ju dels resonera om, som säger, se till så att det blir bra underlag och så vidare. Men också faktiskt sätta sig runt bordet och fundera över hur vi ändå förflyttar positionerna framåt. För som det är nu ändå, med en extrem hög, kan vi säga, har vi haft asylsökeri och så vidare. Då håller ju inte våra system, det är inget normal läge. Och då måste vi bli lite mer, tror jag. Ja, vi måste runda hörnarna lite. Jag förstår att när man är för en myndighet att man har regleringsmedel med mera. Men någonstans så tror jag att vi måste ändå tänja lite på gränserna, vara lite kreativa och våga lite. För det är ju ändå, alltså en individ som står lite långt från arbetsmarknaden och så vidare, de har ju ganska liten förståelse för ett regleringsbrev eller vad vi har fattat för beslut i styrelsen kanske. Utan man vill ju ha hjälp att komma in på arbetsmarknaden. Och då tycker jag att vi får bli lite extra kreativa. Och vi ska försöka göra våran del. Jag tycker det är vårt ansvar, som jag var inne på och sa, att ta första steget och att vi träffas då med andra aktörer också. Mm. Vad säger du om det, Henrietta? Nu har vi bjudits upp här till lite dans. Nej, men vi kommer. Ja, men att komma, med vilken ambition kommer vi? Ja, men hög ambition såklart. Det här absolut. Är ju oerhört angeläget för oss. Vi kommer ju inte gå tillbaka till länsarbetsnämnderna. Nej, det förstår jag. Det får vara ett politiskt beslut i så fall. Men det man kan säga väldigt självkritiskt från vårt perspektiv, det som hände när vi blev en myndighet, det var ju att vi hade ett behov att markera att nu var vi en myndighet. Och under ganska lång tid så pratade vi om nationell nivå och lokal nivå, kommunal nivå. Men vi tappade den regionala nivån. Men det har vi ju kommit till insikt i. Och där pågår ju ett arbete hos oss också. Så absolut jätteviktigt. Sen är det klart att det är en nationell arbetsmarknadspolitik. Vi ska ha en enhetlighet, det ska finnas en likvärdig service. Men den nationella arbetsmarknadspolitiken ger också möjligheter till att anpassa hur-frågorna utifrån de olika behoven. Så jag ser inte något motsatsförhållande. Man behöver inte bryta mot några regelverk för att klara av de här bitarna. Och tittar jag googlade runt lite grann inför den här dagen, då ser jag det pågår ju en hel del initiativ ute. Jag menar, Blekinge har något lovvärt initiativ där man liksom har anställt 140 unga i 6 månaders anställningar inom olika yrken inom vården. Kalmar läkare, där man lyckats få ut läkare på 2 år. Så det är ju inte så att vi inte samarbetar, men vi behöver göra mer, och vi behöver göra det mer systematiserat, mer långsiktigt. Inte minst, jag menar, utanförskapet som du pekar på. Alltså, jag tror 75% av våra arbetslösa tillhör någon av de utsatta grupperna. Nästa år kommer det vara 78%. Fler och fler saknar gymnasieutbildning, var jag inne på tidigare. Och både bland utrikesfödda, framförallt utomeuropeiskfödda, men vi har ju också många inrikesfödda ungdomar som idag inte fullföljer gymnasieutbildningen. Och det är ju ett gemensamt ansvar, för de måste ju också få en plats på arbetsmarknaden. Absolut. Men då, det låter väldigt bra, men då hör jag någonting. Kan vi vara överens? Hör jag rätt om jag ställer frågan så här, att Mats och Anna, ni tar ett initiativ senare efter semestrarna för att bjuda in myndigheterna och att vi ska börja föra en diskussion kring ett regionalt inflytande kring arbetsmarknadspolitikens frågor? Ja. Jag menar, det är ju på samma sätt som vi idag tecknar överenskommelser med kommunerna kring exempel unga eller kring nyanlända. Mm. På samma sätt kan vi ju teckna överenskommelser med regionerna. Vi behöver inte vänta på ett regeringsuppdrag. Nej, men det låter alldeles utmärkt. Då tänkte jag att vi skulle fråga lite frågor politiken till publiken här. Det kanske är politik också. Jag känner igen någon politik. Är det någon fråga till panelen här? Mikael Stamming längst ner i hörnan. Ja, du får ta din mikrofon här eftersom det sänds live. Precis.
Mikael Stamming, Region Skåne. Jag har en fråga som i första hand ska gå till Thomas. Jag är ändå inne på det här med de tunga investeringarna i yrkeshögskolor. Jag tyckte du sladdade lite på svaret där. Kommer det kunna vara längre programperioder? Ja. Även om du tycker att det ska vara spänstigt och det ska omprövas regelbundet. Men Vi går till längre perioder. Uppfattade ni frågan? Kommer det vara längre programperioder? Precis. Ja. Svaret är ja. Hur långa då? Jag skulle säga att medianen kommer att gå från 2 starter till 3 starter. Men vissa utbildningar, om det finns ett arbetsmarknadsbehov, kommer det också vi att kunna besluta om ännu längre, alltså ännu fler starter. Får jag ställa en fråga till? Det får du göra, Mikael. Tack så mycket. Det är ju så att den regionala arbetsmarknaden skriker ju efter viss kompetens. Och jag vill ju inte säga att alltid så blir det så att man får en felaktig utbildning på fel plats. Men det har förekommit. Hur tänker ni där? Vi utgår ifrån de ansökningar som vi då får in och så prövar vi dem mot det här kunskapsunderlag som vi får ifrån regioner, från andra statliga myndigheter för att se var finns behovet. Och då ska vi försöka hitta var är arbetslivet mest behugget och var anställer man flest. Och då försöker vi lägga utbildningar där. Och det leder ju också, som du var inne på, att vi kanske flyttar på vissa utbildningar. Alltså behovet blir i någon mening något mättat på ett ställe, men behovet är större då på något annat. Och då blir det en viss rörlighet i systemet. Så det gäller alltså för Skåne att förstå att det är andra som kanske också har ett behov, om jag säger så mycket. Väldigt trevligt att kunna sätta det. Men jag tänkte på en sak. Det blir ett väldigt fokus nu på att yrkeshögskolan på något sätt är hela utbildningssystemet. Nej, och så är det ju definitivt inte. Vi är ju en jätteliten spelare i det stora hela. Vi skulle vilja bli en betydligt större spelare eftersom vi vet att det finns ett sådant stort behov. Och det pågår ju, som ni har sett, en politisk diskussion om den totala volymen på yrkeshögskolan. Vi är ungefär 12% om man jämför med den grundläggande högskoleutbildningen. Om vi tittar på hur behoven i näringslivet och offentlig sektor ser ut, så är den proportionen jättekonstig. Så det är faktiskt något man borde fundera på. Och då kanske man skulle slippa en del av de dåliga effekterna också. Ja. Och där håller jag med. Vi behöver mer yrkeshögskoleutbildning. Det är ett budskap som vi har hemifrån över alla linjer. Men jag tänker också på den andra delen, arbetsmarknadsutbildningar, som du pratade om, Henrietta, här i inledningen. Jag vet att man har central upphandling av arbetsmarknadsutbildningar. Det i sin tur skogsutbildning. Vi har många i vårt skogslän Kronoberg som behöver... Så vi behöver skogsarbetskraft, sådana som kan jobba i skogen. Den utbildningen är upphandlad av ett företag som inte kan leverera i Kronoberg. Det gör att vi inte kan göra en relativt kort arbetsmarknadsutbildning för människor som är bosatta i Kronoberg. Lite synd eftersom vi har mycket skog. Ja, Henrietta. Ja, men om vi börjar med det så jag inte tappar skogsutbildning. Alltså det faktum att vi upphandlar centralt, det är en administrativ fråga. Upphandlingen ska ju baseras på alltså de behov som kommer in från alltså våra lokala kontor, och de i sin tur ska ju ha liksom ett samtal med till exempel regionerna, med kommunerna, med näringslivet. Sen kan vi ju i ett förfrågningsunderlag säga att vi ska ha skogsutbildningen i Kronoberg, och kan man inte leverera i Kronoberg, ja då ska vi antagligen inte teckna avtal med den leverantören. Så det är nog mer en fråga kring våra förfrågningsunderlag. Sen tänkte jag säga, jag tycker att man ska öka volymerna på yrkeshögskolorna. Men en av de största utmaningarna nu, det är ju att det är så många som inte har gymnasiekompetens. Precis. Så vi behöver ju börja där också. Och då är det ju samma sak där. Att kommunerna måste samarbeta mer. Kommunerna måste också ha fler. Man kan inte köra terminsvisa utbildningar. Så det är ju många bitar som måste fungera. Och det var ju en passning till den regionala nivån att koordinera detta arbetet. Det får ju bli också vårt ansvar att se till att så här, samla upp detta och koordinera detta. Jag menar, kommunerna är viktiga spelare
inte minst det vi talade om innan, eftersom så många inte har gymnasiekompetens. Mm. Och det är en sån här vattendelare i princip få jobb eller inte få arbete. Och då har det en sån här fråga, den ska vi inte lösa nu, men vi resonerar ju också ibland om hur når vi dem vi inte når. Mm. Alltså, det är ju inte så att de är allra mest lättfångade, de som står kanske allra längst ifrån arbetsmarknaden. Men det tycker jag ändå det är värt att nämna, för det måste också, det fordrar andra angreppssätt förmodligen. Nu har vi Henrietta, sen ska vi fråga publiken igen. Henrietta? Ja, men jag tänker, nu har regeringen fattat beslut om något som kallas för studiestartstöd, som trädde i kraft den 2 juli. Det är ju en fråga som vi också skulle kunna samarbeta med. Hur kan det göra att vi når fler och att fler faktiskt vågar prova skolan igen? Mm. Bra. Har vi någon ytterligare fråga i publiken? Där har vi en. Hej. Marika Bjerset Hansen, ordförande för kommunstyrelsen i Osby kommun, som också ligger i region. Och jag har en fråga som jag har ställt till ganska många. Nu är det ju ingen med från högskoleuniversitet här. Alltså Linnéuniversitetet eller Halmstad eller så här. Men i den situation som vi är i just nu, som ni har tagit upp också, många saknar gymnasiekompetens men har kanske från ett annat land en universitets- eller högskoleutbildning. Är det vettigt då att man sätter sig och gör om allting från början? Man kan diskutera. Varför kan vi inte tillsammans samarbeta kring att till exempel erbjuda en förskoleutbildning på arabiska på halvfart och samtidigt läsa svenska vid sidan om? Det här uppfattat frågan. Varför kan vi inte ha en förskoleutbildning på arabiska? Varför kan vi inte tänka nytt? Just tänka nytt. Och det andra, tänker nytt. Ja, fast inte på högskolenivå utan på gymnasienivå. Vi kombinerar arabiska med undersköterskeutbildning. Mm. Mm. Thomas? Och det finns ganska många exempel, förhållandevis småskaliga, men ändå. Och det finns också lärarutbildning som är uppbyggd på det sättet som du beskriver. Jag är inte säker på att de finns i Osby eller i Malmö, men det finns i landet i vart fall. Så att det, ja, vi behöver ju ha den typen av initiativ, definitivt. Men det finns ju också, hör jag ju då, ett sätt att vi behöver koordinera och informera för att sprida kunskap om vad som finns redan. Det är någonting också som regionerna kan ta på sig. Mats? Absolut, men jag vill också nämna, vi slängde ett ord någon minut innan vi gick upp här. Valideringsfrågan är en sån fråga som vi har talat om och vi kommer nästan aldrig till skott. I varje fall inte riktigt på något bra sätt. Men då passar jag över till Thomas lite. Vi måste ta kliv i den frågan. Ja. Man kan väl säga att det är väl den, nu blir jag inte myndigheten utan nu blir jag staten. Oh. Ja, precis. Jag, staten. Regering och riksdag, vi kanske ska säga regeringen, har gjort ungefär samma analys. Att det finns många idéer, det är väldigt mycket diskussioner men det händer för lite. Och nu har man då tillsatt en valideringsdelegation med en bred förankring som då ska jobba med ett antal sådana konkreta förslag. Utöver det så är vi faktiskt 7 statliga myndigheter, Arbetsförmedlingen är med, där vi har bestämt oss för att tillsammans göra mer för att vi ska kunna bygga ett nationellt sammanhållet system för validering. Och att den som behöver få information till exempel inte behöver söka på flera ställen utan man faktiskt samlar ihop detta och att vi anpassar oss då mer till kundgruppen och de som är brukare eller som skulle kunna bli brukare av validering. I det arbetet ingår också att precisera språkbruket. Det har ju kommit att bli så, tycker jag själv, att validering kan betyda nästan allting. Just det. Vi måste börja prata om saker vid dess rätta namn. Är det en behörighetsbedömning? Är det en kartläggning av vilken kompetens har någon har? Är det någon form av förberedelse för en kompetensutveckling? Eller vad är det? Validering tycker jag på något sätt har lett till att det blir för mycket prat och för mycket ord och för lite verkstad. Jag vill ha mer verkstad och därför så samarbetar vi då ett antal myndigheter för att kunna göra detta. Mycket bra. Trevligt. Ja, det är vi glada för. Det är bra med världen applåd. Ja, det var bra. Det har ni andra också snart. Fler frågor åt publiken? Ni kanske vill fråga publik? Nej. Ulrika? Ja, jag har en fråga till Thomas. Jag är regional utvecklingsdirektör i Jönköpings län. Och vi är en av de län som i senaste tilldelningen, vi fick tredje mest, vilket efter Skåne och Västra Götaland, vilket vi var väldigt glada över. Samtidigt som
I Jönköpings län så jobbar var fjärde person inom tillverkningsindustrin. Och vi fick inte en enda plats inom produktion och tillverkning. Och det slår jättehårt eftersom vi har en stor grupp nyanlända som gärna vill in i den och där det finns ett stort behov för oss företagen. Och jag vet att så är det ju i alla de här. Vi har pratat, du sa det att vi vill ha fler platser och det är 27% av alla ansökningar som får anslag idag. Och jag tror att den frågan är jätteviktig, att vi utökar antalet platser, för att det är någonstans, som du sa, det är nu uppe på 91% som kommer ut i jobb. Ja. Det är en enormt stark framgångsfaktor om vi kan få fler utbildningsplatser. Så att den får vi skicka med till politiken, så att säga. Men de här yrkeshögskoleplatserna är oerhört viktiga. Det är ingen fråga direkt, utan mer ett liksom medskick. Men jag kan ändå kommentera det, för att ibland så kan man få uppfattningen att man tänker att myndigheten då, när vi sitter och granskar de här 1400 ansökningarna, att vi försöker leta upp då Jönköping eller något annat län, och så lägger vi dem i minusögen. Och sen, ja, ja. Och sen så försöker vi då välja ut tillverkning och så lägger vi det i minusögen. Så gör vi absolut inte. Utan just när det gäller teknik tillverkning, det är ett av de absolut mest prioriterade områdena. Tillsammans med samhällsbyggnad, infrastruktur och vårdutbildningar. Så att vi gör ju den typen av prioriteringar som politiken i allt väsentligt efterfrågar. Men mycket, alltså vi fattar beslut i januari en gång per år. Då får vi en hel del beröm, men vi får betydligt mer skäll. Folk är besvikna. Och enda sättet att hantera det, det är inte att vi omfördelar mellan regioner eller mellan olika branscher, utan det är faktiskt att volymen måste öka. Det är det enda sättet att logiskt hantera den här typen av kritik som vi får. Vi förstår ju att folk blir besvikna, det är liksom inget problem. Men vi löser det inte genom omfördelningsfrågor. Det blir väldigt små rörelser i så fall, utan det är ju faktiskt volymen som det är frågan. Och det är ju då våra förtroendevalda som får ta det på ett större plan. På det. Vi brukar säga att vi förmedlar det. Ja, ja. Och det är väldigt bra att höra. Ja, då har vi en fråga till här. Jag undrar lite hur ni ser på bostadsmarknaden och möjligheten att pendla när man pratar om arbetsmarknadsfrågor. Nu förstår jag att det är väldigt olika i olika regioner givetvis. Men om man tar exempelvis de mer expansiva regionerna, dels Öresund, men också Mälardalen och Västra Götaland. Kan du konkretisera frågan hur man ser på... Är det viktigt eller är det så hämmas det att människor inte tar jobb för att de inte hittar bostäder eller inte kan pendla och sådana saker? Hämmas det att man inte kan ta jobb på grund av bristen på bostäder? Det vill säga, hänger bostadsmarknadspolitik och sysselsättningspolitik ihop? Ja, jag är rädd för att det hänger ihop. Men framförallt så är det ju bra nu när vi har bildat regionerna och ha möjlighet att arbeta med den regionala utvecklingen. För där är ju kollektivtrafiken och möjligheten att förflytta sig utav de allra viktigaste områdena. Vi tittar väldigt mycket på vad har vi för kompetens inom en timmes radie. Vad har vi för kompetens inom en och en halv timmes radie när vi jobbar med regional utveckling i Kronoberg i alla fall. Så att det är väldigt viktigt. Men bostäderna, den delen är ju inte vi på regional nivå inne så jättemycket, utan det är mer ett lokalt ansvar, även om vi har ett regionalt planeringsöversiktsansvar kan man väl säga, Jörgen, eller något. Och det vet jag att ni hör, att det första diskussionen vid Skåne, där har vi ju tillbaka en statlig utredning och så som ligger och väntar. Mats, har du någon kommentar? Nej, men det är också så att det är ju inte bara bostäder, utan man bygger liksom ett samhälle som det ska gå att leva och verka i. Och då fordrar det ju bland annat det som Anna sa, kollektivtrafik. Jag tycker att det fordrar, och det tycker säkert många andra. Vi måste se till att kunna bygga för framtiden. Vi måste ha bredband även ut på landsbygden. Det finns ställen i städerna också som inte har. För att kunna nå de här samhälleliga servicen. Du ska kunna jobba och arbeta hemifrån. Det måste vara hyggligt att ta sig till förskolan. Och man bygger ett samhälle som ska vara ganska enkelt att leva i. Så att det är inte bara bostäder, utan det är en helhet. Och det är väsentligt för både var man ska bo. Och sen är det inte så dumt om det finns någorlunda arbete i närheten också. Men avstånd räknas ju nästan mer i tid. Så att klarar man den här lite golden hour, så då har man ju klarat ganska mycket.
Och det tror jag ju, ja, där jag bor och verkar i varje fall så kan man säga, man, vi har ganska bra när det gäller nord-sydlig riktning. Jag har lite värre i hela Sverige när det gäller öst-väst. Det kan vi bygga vidare på. Ja, absolut. Men då hör jag, om jag sammanfattar lite grann, så har jag hört dig säga att det finns en samsyn och en samstämmighet och ni vill verka för samhandling. Ja. Och att den regionala nivån åtar sig och ikläder sig ett ansvar att ta ett initiativ kring att vi ska samordna, koordinera då de regionala frågorna där de här myndigheterna blir en del i en utveckling. Är det så jag kan uppfatta det? Helt rätt, ja, tycker jag. Är det någonting annat som ni vill framföra? Sista ord, var och en. Thomas, börja. Sista ordet. Ja. Staten satsar just nu väldigt mycket på vuxenutbildning, yrkesutbildningen och vuxenutbildningen. På ett sätt som vi inte har sett maken på länge. Mm. Ett råd till regionerna och kanske framförallt till kommunerna, det är ju att se till nu att de nya resurserna används på ett sådant sätt så att man får in näringslivet, arbetslivet i planeringen av vad de platserna ska användas till, så att inte de binds upp så som det har varit hittills väldigt mycket i det som är kommunernas egna arbetsgivarfrågor. Alltså en stor del av de där pengarna har ju gått till vård- och omsorgsutbildningar. Här måste man nu titta på de tekniska utbildningarna, titta på näringslivets behov. Där finns det en jättestor potential nu med de resurser som avsatt att tillsammans då med studiestartstödet. Gott, en minut Anna. Och jobbar vi tillsammans så kan vi åstadkomma mer med bättre samplanering för att faktiskt nå det vi alla drivs utav. Att fler människor ska kunna leva och bo i hela Sverige. Det var samplanering. Mats? Ja, jag är väldigt glad över de öppna armar och de budskap som har kommit från både Henrietta och Thomas. Jag är jätteglad över den här dagen. Nu är det vår uppgift att tillsammans ta tag i bollen, och det har vi sagt att det är vi som får kalla till det första mötet. Gott, ja. Henrietta? Jag vill också betona vikten av att vi använder de resurser vi har på ett klokare sätt så de kommer fler till del. Och sen så ett medskick, att vi kanske också både regionerna och inte minst staten är bättre förebilder när vi tänker på hur vi själva rekryterar. Vi är ju gigantiskt stora arbetsgivare. Om vi inte själva är beredda att ta emot personer som står lite längre ifrån arbetsmarknaden, hur kan vi då begära att andra arbetsgivare ska göra det? Det tycker jag var en bra passning. Det är som ett slutord. Och med detta så tycker jag vi ger den här kvartetten en applåd och tackar så mycket. Tack ska ni ha. Då var det lunch. Tack.